Ica har med vinst. Det känns att ramla. Jag slår mig alltid när jag ramlar. Denna gången är tjusigt. Du svingar på fel. Titta där, de har musarna så han ställer dem bak lite hur som helst. Oj! Vilken supporterskara vi har fått med här. Eller hur Lasse? Vilken supporterskara vi har fått. Du har inte använt vad du vinner. Tackenberg.